Hej igen! Nu är jag tillbaka igen med en ny grej som vi ska lära oss. Det är att knyta skorna. Det är inte det lättaste, men övar man så kommer man lära sig. Ni kan kolla videon hur många gånger ni vill. Och bara öva, öva, öva. Gillar ni det här? Ge en tummen upp. Och följ oss gärna om ni vill. Men då kör vi nu! Okej! Då börjar man med att ta skosnörena i handen. Man lägger den ena över till andra sidan och så tar man den andra. Så det blir som ett kryss här. Sen tar man en av snörena under den andra, ser ni. Så håller man kvar den. Och så in. Då har ni första delen i skoknytan. Först. Så. Sen tar man den ut. Bam. Sen tar man den så. Nära. Sen så. Och sen tar man och håller den där och den där. Så trycker man skosnöret igenom. Och sen boom. Då har ni. Sen kan man knyta på ett annat sätt. Då börjar man på exakt likadant. Bam, bam. Och igenom. Men då gör man en ögla här. Så. Och en ögla här. Så. Och sen trär man samma sak. Samma man håller. Och så stoppar man öglan igenom. Och drar. Där har ni. Det var allt. In och titta många gånger så kommer det sätta sig. Det var allt från den här gången. Gillar du det här? Tummen upp. Och gör du inte det, ge gärna en kommentar varför. Och följ oss om ni vill.